Rigor stump för dig, Knora. Jag har kört något därför, så glömde jag att visa på det. Och så la han den. Här är nästa video som ska göra först. Han har blått hår! Ha? Du har bra emo-rygg. You kissed the guy with blue hair. Ja, god natt, Omar. Jag är inte färdig, jag ska bara gå till här.